Ja, Ronny, då är vi här igen och nu ska vi prata lite grann om gårdagens möte. Ja. Onsdagen då vi hade kommunstyrelse och det som väckte en viss, eller som blev lite diskussion om, det var ju det här med våra återvinningsstationer i kommunen. De ser ju rent ut sagt för bedrövliga ut. Ja, alltså det, de har ju varit en tråkig anläggning under rätt så lång tid. Jag har diskuterat det många gånger med vår tekniska chef och jag har fått många telefonsamtal från olika håll där man tycker att det ser ut som soptippar och var sån här station och att man egentligen vill ha bort dem. Man vill inte ha det på det här viset. Tycker skräpet blåser runt till granntomter och allt sådant. Så att, och vi har funderat fram och tillbaka, ska vi flytta, ska vi ta bort alla eller ska vi ta bort några? Och vi har egentligen kommit fram till att vi vill ta bort alla stationerna. Det finns fastighetsnära insamling. Var villaägare har fyrfackskärl där man kan sortera. Flerfamiljshus har motsvarande system. Så det innebär att man kan sortera allt det här avfallet hemma. Och sen finns ju stationen borta på tippen i Nyvång kvar. Så har man större mängder så kan man köra dit och lämna det där. Så att vårt förslag, och det blir också kommunstyrelsens beslut, är att vi tar bort alla de här återvinningsstationerna. Nu gör vi det inte på en gång utan vi vill informera invånarna ordentligt om det här så att alla ska känna till vad som är på väg. Så att man liksom kan förhålla sig till detta. Och tanken är väl att någon gång dit in på 2013 ska det vara genomfört. Förslagsvis kanske till april eller någonting sådant. Ja, det hade ju verkligen varit en välsignelse för det ser för tråkigt ut och det kom ju en del synpunkter på att man var rädd att det skulle hamna i skogen istället. Men de grejerna som hamnar i skogen det är ju som regel så inte sånt som går i återvinningsstationerna ändå utan det är sånt som, det som ligger runt om återvinningsstationerna. Så det blir ju antagligen bara flyttat. Men det är viktigt att vi går ut och verkligen upplyser allmänheten om att det är gratis att lämna allting på vår återvinningsstation i Nyvång. Och att vi verkligen får ut det budskapet och att vilka öppettider vi har där. Det är faktiskt mycket bra öppettider nu. Man kan vara, ja. På måndagar kan man vara där ända till klockan 6 och på lördag till klockan 3 tror jag. Ja, där är kvällar och där är ju liksom lördag som fungerar. Nej, jag tror också det är viktigt med information. För jag tror att några av dem som slänger, det är kanske att man tror att det är dyrt att slänga på tippen. Att tiderna inte passar och man är osäker på vad man kan slänga på soptippen. Så att jag tror en ordentlig informationskampanj kan säkert hjälpa till. Sen vet vi inte, det är klart, får vi ännu mer skräp i skogen och sånt så får vi väl fundera. Är det någonting vi kan göra för att bromsa det? Men jag tror egentligen att de här minisoptipparna som vi har på flera håll i kommunen är en välgärning att ta bort dem. Det kommer många av de närmsta grannarna har säkert att uppskatta. Och vi också. För jag tror faktiskt att det är en skam för kommunen att det ser ut på det viset. I övrigt så, de flesta gärna återkommer vi till när vi kommer nästa gång och pratar om fullmäktige. Ja, många skulle ju upp till fullmäktige igen. Om vi nu hinner med dem den gången. För det är inte så att det blir kortare och kortare fullmäktige. Utan det är oftare och oftare som vi håller på till över 11 och... Vi kan väl också konstatera att det är inte majoriteten som pratar längst. Nej, det ska nog inte vi ha skuld för. Utan det blir långa, långa ärenden med många inlägg. Många och långa inlägg. Många och långa, ja. Och ibland kan inte med så mycket innehåll. Men det blir liksom, det tar lång tid. Det gör det. Jag har förstått att man från presidiet diskuterar att man ska införa en frivillig begränsning av talartid. Vi får väl se hur det blir med det. Ja, det känns som det hade varit en bra idé i alla fall att prova någonting sådant. Okej, då ska du ha tack för den gången. Ja.